Hej och välkommen till en ny video här på min kanal. Ska du snacka lite med mina kompisar, så vi kör. Okej, då vilka ska vi börja med dem? Vem är det som håller upp? Jag. Det var inte mig. Jag undrar vad som är på Youtube. Jag filmar Youtube-video. Jag vet inte, vi gör något såhär. Okej, det är lite läskigt. Vart är Johannes? Öppnar hon dörren? Som FBI, du bara, gå, hej, upp med det då! Okej, vad ska vi köpa nu? Ska vi bara... Hands up! Inte det trapphuset. Vilket? Kanske... Det där? Nej, inte det här andra. Han kommer bli för arg. Hallå, nu är det din tur. Jag vågar. Jag vet inte. Ej, det är min! Jag vägrar så att kolla på film. Jag kollar på gröna gris. Kom nu. Sluta. Här. Är hon köpt den? Inte du. En annan. Han bodde här. Nej, jag vågar inte. Hallå, jag filmar dig. Skänk dig. Nej. Kör. Min bås ska inte filma. Där. Kör. Hej, vad lök det där var. Jag vågar inte. Ja, Elliot gör. Där dom. Nu kommer det fram. Det är dom. Okej, vänta, vi går dit. Hallå, jag håller dörren nu, Elliot. Där, kör där. På den. Kom. Nej, du går inte. Det är där. Nu är det Elliots tur. Nej, det är din tur. Va? Ah, det är din. Skit i den. Det var en gratis grill. Här kan vi köra. På dem? Nej, inte dem. Nej, men den. Den här. Men hallå. Det är Milo som bor där. Lite drygan och skitsträng. Okej, Elliot, du får knacka på den. Den? Ja. Johannes. Jag håller upp på den. Okej, hörni. Igen. Spring! Vi kommer börja. Vi kommer följa. Upp i kojan där, vad fan är trähuset? Vilket ska vi köra nu på? Vi kör på det där nästa trapphus. Är det där? Nej, men han liknar den. Min tur, okej. Men hallå, jag är ju kameraman. Men hallå, jag är ju kameraman. Hallå, jag är ju kameraman. Vilket
ska vi klänga på bilden? Nej, är du dum i huvudet? Nej. Nej, men vi måste hitta en post om någon ser dig. Stoppa såhär, bum, bum. Nej, jag kan inte göra och så. Och igen. Jag hoppas att våra kick bara, din kick. Här. Ni är inte det här. Du och jag. Du filmar inte mig. Nej, men kör nu. Hoppa. Det kom ut, Min kille. Jag tror någon kommer. Sluta. Han har inget face. Kan vi gå? Där. Inte mitt. Nej, inte. Njuff. Jag ska göra så. Njuff. Lägg inte ut den. Jo, inte kom jag. Nej. Min mamma kommer bli fett arg. Hon kollar inte på YouTube. Jo, hon kollar på YouTube. Hon är gammal tant. Hon är 32 år. Han har ju fortfarande gammal tant. Nej, där. Hoppa. Här. Igen. Lägg inte snälla ut den, jag kommer aldrig få på henne. Oh my god, vilka ska jag knäcka på nu då? Men Elliot, vilka? De här, jag kan inte knäcka på fönstren. Jaja. Ett, två. Jag har varit i båg i sätt. Okej, hörni, det här är sista dörren vi kommer. Nu kommer jag ta emot. Bamsa, bum. Och så, bum. Nej, han slår såhär, bum. Och så, hur fan lägger vi ut? Och så öppnar du den här saken där brevbäraren såhär lägger in brev. Bara, öppnar! Och så springer vi. Jag vill inte våga. Jag är med. Johannes, du får hålla upp dörren.
Okej, jag måste gå in då. Jag lovar, jag får inte sända. Kolla, jag står här. Vi kör. Där. Ni måste ju då måste jag där då? Jo! Håll upp dörren. Ska jag kasta den? Ett, två. Vad gör ni? Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Och glöm inte att prenumerera på min kanal och likea den här videon. Hej då.